Hallå allihopa. Lite information om den här andra analysen på internationell ekonomi. Så att tyvärr inga lektioner i veckan som kommer nu. Jag måste till östra Finland och prata för massa gymnasieskolor. Så kom ihåg då att den här lektionen, den som egentligen skulle vara den 8 oktober, den stryker vi. Så den får du, det kapitlet får du läsa in på egen hand. Sen det vi tänkte gå igenom den 9, det handlade väl om internationell migration och sådana saker. Det stryker vi helt. Så det kapitlet kommer inte på tentan, så att du vet. Så att vi ses då nästa gång den 15 här. Får ni sitta och jobba om ni vill uppe i på tredje våningen i Asahuset. Jobba med era analyser. Och sen har vi då den 16 på onsdagen, så har vi ett sånt här tillfälle som ett seminarium. Där du får sitta i små grupper och visa vad du har gjort i din analys. Och så har du några timmar på dig att förbättra analysen. Men det jag tänkte säga här, det är främst att jag har lagt ut på kurshemsidan här lite fakta om den här analys 2. Så att jag har lagt ut, vad har vi, 8 olika ämnen som du får välja mellan. Så ta ett av de ämnena, analysera den frågan på 5 A4 max. Så får du lägga till en framsida och en slutsida där du har källor. Och så kom ihåg då att det jag bedömer, det är liksom läsarvänlighet, djupet i analysen framför allt. Och liksom hur proffsig din analys känns. Så tänk på de 3 sakerna. Och gå tillbaks till kurshemsidan. Titta på den där allmänna feedbacken som jag gav för analys 1. Så att du inte återupprepar exakt samma misstag som du gjorde i den förra analysen. För den här analysen ger ju 15 poäng. Så den är ju relativt tung del av kursen. Så här måste du egentligen upp då i ganska höga poäng. Det är väl det jag tänkte säga här. Sen är det helt enkelt ämnen som har att göra med de här 3 avslutande kapitlen i boken. Så till exempel de här jobben som försvann i Dalsbruk. Var det verkligen nödvändigt att de skulle försvinna? Kunde inte den finländska staten ha gått in och använt handelspolitik så att de jobben kunde få vara kvar? Va? Så helt enkelt kika lite på de argumenten, på djupet analysera för- och nackdelar. Så att just det här djupa analysen, det är det som är liksom tricket, och den kan du bara få om du verkligen har läst alla de här kapitlen i kursboken. Annars blir det väldigt ytligt och man märker direkt liksom att du bara är och krafsar lite på ytan. Sen är det också lite om tariffer. Så att det vi kommer fram till, det är ju oftast att tariffer är dåligt. Men likförbaskat så använder alla länder massa tariffer. Så för att förstå varför man gör det, fast den ekonomerna säger att det är värdelöst, så måste man gå in och titta i sån här politisk ekonomi. Så att är du intresserad av sånt, så kanske ämne nummer 2 kan vara kul. Sen är det då 3 ämnen som handlar om globalisering och fattiga länder. Så att det finns ju olika sätt som fattiga länder har försökt att bli rika. Så i 3 så får du välja 2 valfria länder, fattiga länder, och jämföra deras resa när de har försökt bli rika. Vad är det som har funkat? Vad är det som inte fungerar? Vad säger teorin om det där, va? Och lite om terms of trade. Alltså priset på det vi säljer relativt priset på det vi köper. Och en del menar att det här terms of trade, det försämras hela tiden för fattiga länder. Så att deras bytesvillkor med resten av världen blir hela tiden sämre av olika anledningar. Så att i de här uppsatserna så får du analysera den
problematiken. Är det liksom verkligen så och vad det kan bero på? Och kan man göra någonting åt det? Till exempel. Och så finns det då två ämnen om globalisering och miljön. Är det så att det är globaliseringens fel att vi har stora miljöproblem i världen? Vad tänker liksom nationalekonomer kring det? Varför är det svårare att lösa vissa miljöproblem än andra? Och på slutet så lade jag till ett eget ämne. Så att om du har någonting specifikt som du vill undersöka som har att göra med de här tre avslutande kapitlen, så kör det ämnet i så fall. Så mitt råd är att du kastar dig över kursboken och plöjer de här tre avslutande kapitlen. Det är liksom kapitel där man får tillämpa allting som du har lärt dig fram tills dess. Så att det första kapitlet, det här, det handlar ju om protektionism. Argument för och emot protektionism. Och en sak som på något sätt kan motivera oss att gå in med handelshinder, det kan vara sådana här externaliteter. Så att det som händer på marknaden har en kostnad eller en fördel åt tredje part. Och i vissa sådana fall så kan man visa att då kan protektionism vara bättre än att göra ingenting. Men sen hade vi det där specificitetsregeln, va? Att det är ofta smart att försöka åtgärda det här kärnproblemet. Så att om vi till exempel tänker att det finns någonting extra bra med att vi tillverkar skruv i Finland, då är det ju den där skruvproduktionen som vi vill uppmuntra, till exempel med en subvention. Problemet är liksom inte att det kommer in utländska skruvar till Finland. Så det är inte den där internationella handeln som vi liksom vill få bort. Så att specificitetsregeln är liksom ett tacksamt argument om man vill argumentera mot protektionism. Men sen fanns det då massa andra motiv för att försöka ha protektionism. Så vi pratade lite om barndomsargumentet. Det handlar ju om att vi är svaga just nu, men om vi bara får ett tillfälligt skydd så kommer vi med tiden att bli starkare och starkare. Och så kan vi till slut ta bort det här skyddet och då kommer vi klara oss i världskonkurrensen. Det är barndomsargumentet. Dying industry, det handlar om det där med att det finns sådana fruktansvärda konsekvenser av att till exempel lägga ner fabriken i Dalsbruk. Så att om vi kan skydda den med hjälp av protektionism så kommer vi undan de där fruktansvärda konsekvenserna. Dying industry argument. Men överlag så kan man visa att protektionism är inget vidare helt enkelt. Det finns sådana här listor där man har frågat tusentals nationalekonomer vilka saker de håller med om. Och det finns i princip ingen fråga som enar nationalekonomerna så mycket som just det här med att protektionism är dåligt, frihandel är bra. Så att om man då ändå vill försöka förstå varför protektionism ändå är så vanligt, då måste man ju förstå själva politiken här. Så i kursboken så finns det några sidor som handlar just om det här. Så det har ofta att göra med att man måste liksom titta på vilka som vinner på protektionism och vilka som är förlorarna. Och kanske också hur många de här vinnarna är. Och hur många är det som förlorar? Så om det till exempel är så att de som vinner, det är liksom två stora företag, medan förlorarna av protektionism är miljoner enskilda konsumenter. Då kanske man kan tänka sig att det blir protektionism bara för att de här vinnarna, de två företagen, de skulle ju vara redo att lobba stenhårt för protektionism. Medan du som konsument, du kanske tappar 10 euro per år om man inför en tariff på utländskt stål. Så den tian för dig är kanske inte, det motiverar inte dig tillräckligt att gå ut och protestera mot den här tariffen. Så
Så sådana saker, politiken bakom här kan hjälpa dig att liksom förstå varför vissa varor har mycket skydd, andra har inte alls. Sen hade vi ett annat kapitel som handlar just då om globaliseringen och miljön. Som ju är liksom hur kontroversiellt ämne som helst. Är globaliseringen bra för miljön eller är det dåligt? Och det är inte alls så lätt som man kanske först tror. Så att man kan tänka att du kan dela upp det här i olika effekter. Mer handel, ökad globalisering. Det har en sån här kompositionseffekt. Att det liksom ändrar det som vi i Finland tillverkar. Så för att förstå det så måste du ha stenkoll på din Heckscher-Ohlin-modell. Och då kan man kanske tänka där att okej, Finland, vi kanske har en komparativ fördel i tung industri för att vi har ett relativt överflöd av vissa faktorer som är viktiga för att tillverka den här tunga industrin. Medan andra länder, de kanske har ett relativt överflöd på lågutbildad arbetskraft och därför kommer de få en komparativ fördel i att producera mattor till exempel. Så frihandel då kommer liksom öka mattproduktionen i de här fattiga länderna och öka den tunga produktionen här i Finland. Vilket då i sig förmodligen kommer öka miljöproblemen här i Finland men gynna miljön i de här fattiga länderna. Men det är liksom bara en konsekvens av globaliseringen. Tvåan är ju att vi har också en storlekseffekt på ekonomin. Så att när vi samarbetar med resten av världen så blir vi ju mer produktiva i världen. Ekonomin växer och vi tillverkar mer. Det är liksom hela idén bakom det här med att man ska samarbeta. Och den effekten i sig leder förmodligen till att utsläppen växer. Men så har vi också en tredje effekt som kommer liksom från det faktum att vi blir rikare här tack vare den här handeln. Så tänk då, vad händer när människor blir rikare? Jo, förmodligen så vill vi ha mer av saker. Många varor är sådana här normala varor. Får du högre inkomst så vill du ha mer av den grejen. Och då kan man tänka sig att ren miljö, det är också liksom en vara som förmodligen är normal. Så att när vi blir rikare så vill vi verkligen ha mycket mer av den här rena miljön. Så det där gör att det är inte så enkelt att säga att globalisering är bra eller dåligt. Utan det kan se olika ut i olika länder. Och det beror liksom på hur rika vi är till att börja med. Så att ofta så kan man få såna här olika förhållanden. Man brukar prata om miljökustnätskurvan. Att när ett land först blir rikare så tenderar de här miljöproblemen att öka. Kanske just för att den här storlekseffekten gör att landet ökar utsläppen när man blir rikare. Men sen så kan man ofta passera en vändpunkt där om vi blir rikare än så faller faktiskt de här miljöutsläppen. Just för att nu har vi liksom gått från att leva i hyddor till att leva som vi gör nu i Finland. Så att när vi blir ännu rikare så vill vi liksom satsa pengarna på att få koll på miljön. Så att då vänder liksom miljöproblemen ner efter en viss nivå. Sen hela kapitlet handlar väldigt mycket om varför de här marknaderna ofta leder till miljöproblem. Vad är det liksom som är fel på en marknad? Varför får vi miljöproblem? Jo, det är ju ofta för att vi har de här externaliteterna. Va? Att när du gör någonting så tittar du oftast bara på dina egna kostnader för att göra det där. Risken är ju bara att ditt beteende påverkar andra människor negativt. Alltså
gör du förmodligen för mycket av det här som leder till miljöproblemen. Så ekonomerna menar ju ofta att för att rätta till det här marknadsmisslyckandet så måste man se till att du måste betala liksom det fulla priset för det du gör. Det ska liksom bränna till i plånboken om du förstör för andra. Så att det klassiska sättet är att man ska lägga in skatter för att korrigera för det här marknadsmisslyckandet. Men det finns också vissa som menar att så länge det finns tydliga äganderätter så behöver inte staten gå in och försöka rätta till de här problemen med hjälp av skatter. Utan det borde de här parterna kunna förhandla till sig själva. Va? Du kommer ihåg det här COSE-teoremet från grundkursen mikro. Och sen resten av det här kapitlet handlar om lite olika typer av miljöproblem. Där grundläggande svårigheten är ofta att ju mer globalt det här blir, desto svårare blir det att åtgärda. Så tänk dig att vi har något lokalt miljöproblem. Något företag släpper ut massa skit i en sjö. Då kan ju den staten ofta gå in och liksom beskatta det utsläppet. Och då minskar de här utsläppen till en liksom effektiv nivå. Men det blir svårare när flera länder är inblandade. Tänk dig en flod som rinner genom Europa. Så om tyskarna dumpar massa skit i den floden så rinner skiten vidare in i Österrike. Så österrikarna blir ju såklart tokiga på det, va? Och problemet är att de kan ju liksom inte tvinga Tyskland att införa den här skatten på deras utsläpp. Så det blir mycket svårare att åtgärda det problemet. Och det stora problemet blir ju när de här externaliteterna är globala. Så att när man gör någonting så påverkar det resten av världen. Så då behövs det egentligen någon, man skulle helst vilja ha en regering för hela världen. Och det är därför som det här global uppvärmning är liksom den största och svåraste miljögrejen att försöka lösa. Så boken handlar om det, och det finns även uppsatser i den här analys 2 som du kan skriva om du helt enkelt gillar miljöfrågor. Sen fanns det också ett kapitel om handelspolitik och fattiga länder. Så att det är rätt intressant att titta på de här fattiga länderna som ju då är liksom, är det 80% av mänskligheten som lever i de här fattiga länderna. Det är därför det är viktigt att liksom titta separat på handelspolitik för de här länderna. Men det man kan se i alla fall bland de här fattiga länderna är att tillväxten i de länderna varierar våldsamt. Så i vissa länder som är fattiga så är tillväxten skyhög. Vilket betyder då att de kommer ju relativt snart att bli rika länder och bli som Finland. Men sen finns det ju också fattiga länder som inte växer alls utan tvärtom blir fattigare och fattigare för varje år. Så att det där är ju lite kul att gräva i. Vad är det som gör att vissa fattiga länder växer så det knakar, andra går bara djupare ner i misären? Tänk om det liksom har med inställningen till globaliseringen att göra. Som många menar. Så att i boken så tar de upp några såna här klassiska val som de här fattiga länderna kan göra. Och de pratar lite om hur bra de här sakerna har fungerat historiskt. Så en vanlig väg har varit att välja alternativ 1 här. Att det här fattiga landet fokuserar sig på att tillverka och exportera till exempel vissa specifika råvaror eller mineraler enligt deras komparativa fördel. Och sen kör man bara. Så att det har många fattiga länder gjort.
Och det gör ju att de blir väldigt beroende av en viss vara. Va? Tänk, är det kakao som Ghana har? Ghana, liksom, det är det man framförallt producerar och exporterar. Jag tror man har 80% av världens choklad kommer från Ghana. Eller kakao i alla fall. Men så menar vissa att okej, det där är liksom teoretiskt rätt och rimligt att göra. Men kruxet är bara att det här relativpriset på till exempel då kakao, det är liksom på något sätt inbyggt i systemet att det kommer hela tiden successivt att försämras. Så Ghanas terms of trade försämras hela tiden över tid. Så det finns liksom någonting i systemet som gör att det i sig liksom verkar mot Ghana i längden. Så att många sådana här fattiga länder, de har i och för sig fortsatt att köra på att exportera de här råvarorna eller mineralen eller naturresurserna eller vad det nu är man gör. Men man försöker ändå att förbättra sitt terms of trade. Alltså på något sätt försöka få upp priset på det jag säljer i förhållande till priset på det jag köper. Det är ju själva definitionen av terms of trade. Så du kan tänka till exempel på oljeländerna. De länderna som exporterade olja. Under 70-talet så lyckades de höja sitt terms of trade otroligt. Så oljepriset rusade i höjden. Vilket liksom hade enorma effekter på hela världsekonomin. Så att i boken så står det exakt hur de gjorde och varför det i längden inte fungerade. För på 80-talet så föll oljepriset igen. Det är liksom också en grej som gör att de här kartellerna, alltså när man går ihop och försöker agera som en monopolist, i längden så brukar det aldrig funka. Sen alternativ 3. Många länder försökte det efter andra världskriget. Och det handlade om att på något sätt så tittade man på de rika länderna och så ville man försöka bli som dem. Så vi vill liksom inte vara ett land som bara producerar och säljer kakao, utan vi vill kanske vara som Finland. Producera massor med avancerade produkter. Och så hoppas man att livet där ska bli som det är i Finland. Kruxet är bara att såklart är det svårt att bygga upp en sån industri. Eftersom man ligger liksom efter till att börja med och förmodligen så har man inte ens komparativa fördelar i det här. Men det kanske går att bygga upp den där industrin om man skyddas bakom den här protektionismen. Där har du det här barndomsargumentet till exempel. Att okej, vi är inte så speciellt effektiva just nu, men om vi bara får bygga upp det så kommer vi bli effektiva med tiden. Och då kan ni ta bort de här skyddande handelshindren. Så i kursboken så står det mycket om hur det gick för de länderna som prövade alternativ 3. Kika på det så har du liksom en härlig story om efterkrigstidens ekonomi i världen. Och den fjärde som är väldigt populär just nu, det är ju då att de här fattiga länderna, okay, vi ska inte bara exportera enstaka mineraler eller råvaror, utan vi kan bygga upp mera en sån här enkel industri, enkel tillverkningsindustri, som också liksom ligger i linje med de här ländernas komparativa fördelar förmodligen. Så helt enkelt tillverka enkla varor. Ja, du greppar dem. Och den strategin har varit väldigt framgångsrik. Åtminstone betydligt bättre än 1-3 här. Men boken handlar ju om allt sånt här som har med världen att göra. Så att tipset är att du ska inte snöa in och tänka att det här är liksom bara ekonomiska matematiska teorier, utan du ska såklart använda teorierna för att förstå hur världen funkar. Hur är det liksom att leva på planeten jorden?
Det är därför du dunkar in de här teorierna. Och för att få lite stöd i hur du tänker. Så att ett klassiskt misstag är ju att man liksom struntar i de här teorierna utan bara liksom svamlar fritt. Så att undvik verkligen det i den här andra analysen. Nu är det liksom kursbok, genomarbetade svar, verkligen på djupet försöka knyta ihop allting. Koppla saker till varann, problematisera, försöka att verkligen berätta de här sakerna effektivt och kul och för din egen skull liksom försöka få ihop hur allting hänger ihop. Det är ju saker också som kommer på tenten såklart. Så att det är två flugor i en smäll. Ha det bra nu så hörs vi alltså inte veckan som kommer utan veckan efter det. Hej!